Ja, jag befinner mig hos Hasse igen i Hirsö och hans son Emil ska försöka få igång den gamla limousinen Lincoln. Vi tänkte filma där och få se om vi får igång den och så ska vi dels checka läget hur den är den här. Är det en fantastisk jänkar limo eller är det bara som ett rat som står inne? Vi kollar väl. Ruckar du, Emil? Hur länge den här var det död? Jag vet inte, 3-4 år kanske. Jag har inte riktigt koll. Men det är några år sedan. Jag kan tänka fortsätta vara död. Det lät ju nära där på slutet i alla fall. Jo, lite nära. Nu är han totalt stendöd. Ja, vänta, det är här det är jag. Nu då? Nej. Ja. Lite gas. Det är en Lincoln Town Car, från början en vanlig 5-sitsig bil som är förlängd i Chicago på en karosseriverkstad där till den här modellen. Och sen har den då även gått i Chicago mellan 97 till 99 innan den hamnade i Stockholm. Och det var där du köpte den? Ja, jajamän. Och det var lite kul, jag hittade visitkort från limousinföretag i Chicago där den har gått. Och jag var in på hemsidan där som de har kvar, det finns kvar det företaget än. Och det står att de har bilarna max 3 år, och det stämmer ju. Den här var det knappt 3 år de bytte bort den här. De här sidoljusen här, hur var de när du köpte den då? För jag antar att det har hänt grejer med åren. Ja, det var en äldre modell av operaljus som det kallas, med glödlampor. Så det här är ju med LED och de är inte dyra. Jag tror de gick på under 200 kronor styck. Jag tror det var 130 kronor styck, något sånt där med LED. Så att det är väldigt billigt. Den här är väldigt få. Många har ju 3 sådana på varje stolpe, men den hade bara en på varje. Då fick det förbli så. Men det är snyggt på kvällarna. Ja, Mersa är ju din akilleshäl, men har du någon koll på vad som finns här under? Egentligen inte jättemycket koll. Jag tror att det är 4,6 liters V8 på drygt 200 hästar. Det ska väl vara samma som i de enklare Formus-tangerna har fått för mig. Det är ju med överliggande kamaxlar i alla fall, så pass vet jag. Men annars har jag inte fördjupat mig så mycket i den här. Får mest ont i magen där, säger han. Varför då? Ja, det är för att det har många driftstörningar på den motorn. Oj, oj. Det var ju det värsta när man körde limokörning. Det var att veta om man fick igång bilen och den funkar. Det var ju den största magsårsproblemet på den tiden. Och farsan din, han gillar ju inte heller amerikanska bilar. Nej, han började köra taxi 43 och då körde de bara amerikanare. Och det han berättade om amerikanare, det var ju att de tog mycket soppa. Misständerna var blött ute och motorn fick man sota på 15 000 mil ungefär. Och så var det som hela havet gungar då man körde. Och det är lite jänkande, det ska vara lite gungigt då. Sådär. Ja, det var därför jag köpte den efter hans bortgång, för att han hade nog inte klarat av det, tror jag. Det var nog att jag körde Volvo. Dra hem en jänkar också, där var det för mycket. Vadå, är det inte kvalitet menar du? Nej, den här kostar mycket pengar på de få milen. Och till exempel så huven är ärga sönder, så jag fick göra en raggarlösning för att få en huven. För det är någon slags aluminium, så den är ärga. Jag tror till och med hård här också. Det är någon som bara vittrar bort. Och jag tror att jag har kört ungefär 4 000 mil med den här på de åren jag körde den. Och det är hela nivåer bakaxel och det är bytt, jag vet hur mycket som helst. Det tog liksom aldrig slut. Och ibland när man ska ha gången, då startar den inte och så spikar motorn. Och det var liksom, ja, hur många fel som helst. Den görs jättebra där den står faktiskt. Det är en jättefin prydnad. Men ungarna kan ju få många meklektioner av att börja ta tag i den här då? Oh ja, och bara få ta på grejer åt dem. Det är inte heller så lätt, för vi säger som bakaxeln på de här, den är ju... Original är ju multilink, men på limousiner är det från pickup. Så det är lite special här. Och nu har man ju som lärt sig vart man får ta på alla grejer. Det här Gruffman bil i Stockholm var ju otrolig hjälpare sen.
skrota den här tror jag faktiskt. Men komforten är det då inget fel på. Limousin är extra lyx. Ja, det är fasen det. Nu sitter vi i själva moderskeppet. Men varför står den här bilen här och inte ute på vägarna? Ja, jag hade stora versioner när jag köpte den här. Men det har varit mycket reparationer också. Och tanken var att den skulle gå som taxi efter att jag haft en limousin. Men det var så mycket problem så att vi ställde bort dem. Och sen blev den bortglömd, tyvärr. Alltså jag ser din äldsta son, eller din näst äldsta son håller på och fixar med hans 18-års bil nu, Emil här. Jag hade ju valt den här alla dagar i veckan som första king på. Jo, alltså jag har ju sagt åt dem att vill de ha någon och ha som busarbil så är det ju. Det är ju bara att ta, det är bara välja och vraka bland bilarna så att säga. Ja, men tänk att ta ut polarna i den här liksom, det kan ju inte bli bättre. Nej, de är riktigt för den att parta runt i. Ja, apropå party, om vi tittar bara på inventarierna här. Jag såg ju liksom, när man kommer in, det är ju en telefon av den äldre modellen. Ja, det där är en riktig raritet. Den har aldrig varit i bruk faktiskt. Det är inte, jag tror att en vanlig mobiltelefon, det är inte liksom mellan föraren och här bak, för det finns tyvärr ingen. Utan det där är någon amerikansk biltelefon som hängde med från Chicago. Ja, det är därifrån en, hur fick du tag på den då? Ja, det var ganska bökigt. Jag sökte länge där runt 2004 var det, för att hitta en limousin som var taxiregistrerad. De allra flesta var tagen för privatimport och då går det inte att taxiregistrera dem. För jag ville egentligen ha en med USA, men det här var liksom det närmaste jag kom. Men den hittade jag på företagsbilar i Stockholm. Så där var när jag köpte den där i ett källargarage. Men hur många år körde du med den här aktivt som taxi då? Kanske fram till runt 2010. Tror jag. Det kan ha, ja, kanske något år efter. Den var bara som ställt bort på hösten och sen var den bara som glömt bort helt enkelt. Så att jag kommer inte riktigt ihåg. Men 6-7 år tror jag hade den. Fick man betala lite mer för att åka en sån här då, istället för att du körde som en vanlig taxi? Ja, jag har alltid varit dålig på det med att ta betalt. Så. Tanken var att man skulle ta lite extra, men det blev lite si och så. Det var ju kul att bara få ut och lufta på honom. Det måste ju bli ett otroligt rykte stan när du kommer den här. Ja, alltså det var ju, det fanns egentligen jättemycket jobb, men alla jobb var i samma tid varje lördag. Liksom, det var ju bröllop och det var ju samma tid, så att oftast hade en körning per helg, så att det var ju så svårt att få någon lönsamhet på det. De var dessutom dåligt på att ta betalt. Mm. Ja, de rimmar ju inte direkt. Nej, det är en dålig kombo. Men apropå tekniken här inne då, du har ju en TV där vid ditt knä, och den är också liksom, den har gått ur tiden. Ja, det är en äkta tjock TV. Och den var ju vridbar när jag köpte den här då, så sitter ju VHS:en under säte. Men då uppgraderade vi med DVD-spelare. Så att det varit lite mer high-tech, men fortfarande tjock TV. Och sen ställde vi bort den här i samband med att det började komma LED-slingor och sånt här. Så därför hann vi som aldrig hen liksom någon LED-belysning i den, utan det blev det lilla som fanns original. Mm. Och när han säger uppgraderad, då undrar ni kanske, ni som är lite yngre, vad han uppgraderade från. Och det är de här härliga VHS-kassetterna som man minns. Den här är förmodligen avmagnetiserad nu. Det är väl 20-25 år de har som en livstid. Sen blir det bara brus av det. Får inte skrämma mig på det viset. Har du gamla förlossningar du har filmat? Nej, men mycket gamla bilar och mycket smått och gott. Ja, det är en svunnen tid. Man hade mycket roligt på den tiden. Ja. Men sen, allt det här funkade när du ställde bort den. Ja. Det var väl egentligen, den ska vara omlackerad, det var väl det som gjorde att den var ställt bort, att jag hade inte tid att ta tag i det, för den är ganska stor och klumpig på att få in i garaget. Det är en otymplig bilmodell. Så att då var det tänkt att vi skulle snygga till den, det där, när den var ställt bort, men det blev aldrig av, utan den föll i malpåse. Men den finns ju kvar. Jag ser ingen diskokula. Nej, det saknar jag. Men alltså, den här skulle ni kunna fräscha upp och sätta massa, jag menar, nu finns det ju LED-slingor och grejer, det går ju att göra värsta partybilen av den här. Ja, och liksom, jag minns ju bara att man satt i en DVD, det var, eller det heter CD-spel, det var ju kassettbanden när jag köpte den. Mm. Så det var ju bara ett lyft att få in liksom, så man kunde spela CD-skivor. Nu kör ju alla liksom med blå tand, och det går ju i många grejer man kan uppgradera på den här, absolut. Men sätena behöver man inte göra någonting åt i alla fall, man sitter ju oerhört komfortabelt. Ja, och så är det luftfjädring bak så att man glider ju fram. Och den är ju ombyggd av en bekant i grannbyn, så att man kan ju faktiskt göra som ungdomar och batta den bak. Det är bara att släppa ut luften. Men du, vi testade ju få igång den här, eller du testade med Emil att få igång den här, och det gick ingen bra.
Nej, jag tror det var lite bränsle igen, och den har stått i, som sagt, jag minns om det är 3-4 år eller vad det kan vara, 5 kanske. Den har stått i bra många år i alla fall, så att det var inte brännbart det som var där. Annars, det brukar starta förut att flytta på den. Det har inte varit något bekymmer, men idag vill den inte. Och det man inte vill är att sitta passagerare fram. Det här måste ju vara den tråkigaste platsen, för jag missar ju typ allting som händer där bak. Ja, det är nitlotten. Det är väldigt sällan någon drar den. Så det måste vara väldigt sällan någon vill sitta här också? Ja, man känns sig ganska utanför och fram som chaufför. Panelen här då, alla instrument, det är ganska mycket träl, tjosanäjsan liksom. Ja, det tydligen gillar de det på det här årtiondet, det är 97 det här. Så det är väldigt mycket trä bak, och det, där bak är det inte så jättevanligt med trä. Det är ju oftast i plast eller galon, så det, den här går väldigt hårt in på trätemat. Eller trä, det är ju plast. Fake trä. Ja, så kan man snyggt uttrycka det. Men annars är det jätteskön att köra liksom, i och med att luftfjärren går otroligt mjukt. Och det drar faktiskt inte mycket bränsle, det ligger strax över liter när man kör som folk. Och bumerangen bak, det är liksom det som utmärkte limousiner i alla fall förr i tiden. Ja, en sån häftig grej man drömde om man var liten också, liksom att ha en bil med bumerang på skuffen. Så jag hade det även på långmarscherna mest, för jag tyckte det var fränt. Men på den här, och det här är ju samma antenn, och det är ju TV-antenn i de här. Det finns ju en, eller fanns det, var en uppsjö med bumerangen när jag körde limo. Det fanns ju även liksom med inbyggt bromsljus i bumerangen, och så fanns det olika för radio och tv och allt möjligt. Men nu har det liksom kommit bort nästan. Jag måste säga bakdelarna, så den är förbaskat maffig alltså. Ja, det enda som är synd är att man måste ha svenska blinkers och dimljus. Det förstör ju bakdelen där nere, men annars är de jäkligt häftiga. Ja, det här extra lullet, det har du varit tvungen att sätta hit. Ja, nu är det egentligen inte kanske godkända blinkers, men de där funkar, och de satt ju under. Men i och med att ibland när man lastar ner ändå, vaknade inte luftfjärringen till liv, så det tog ju kofångaren i backen. Så det skrapas sant en del där bak genom åren. Men jag tror att den här kommer att komma ut på vägen igen då, till nästa sommar, eller? Det hänger nog på barnen. Det är deras business nu? Ja, alltså jag känner att jag har inte riktigt tid och ork till den här farkosten. Men man ska aldrig säga aldrig. Men jag tror att det blir barnen som kommer att ta över den. Ja, du drar ju på den ungen till. Jajamän. Man kan aldrig få nog. Din tid kommer inte räcka till nu i alla fall. Nej, nej, nej. Och ni kan ju gissa vad den yngsta dottern fick heta.